Tja gubbar! Tjenare! Nu sitter vi i Nissan Voi. Åh jävlar! Har du hållt eller? Det går fan inte upp någonting. Ja, snön börjar smälta så det är så här jord på vissa ställen och grejer. Eller gräs. Jävlar, vad hållt det eller? Det var bättre förra veckan. Yeah, my name is Bob Lewis och nu ska jag sjunga en riktig raggle oats for real. Köra allt någonting i kurvarna. Gör det inte det? Vi ser ju hur det ser ut här. Och känner ju. Jävlar, jävlar. Det går ju fan inte här du. Här går det. Men så kommer det hala här också. Det är så jävla kul. Får jag köra ett varv eller? Okej. Fan vill inte tappa kameran. Här har du. Jävla gött gubbar. Älskar. Vi fick lämna bilen, så nu ska vi gå och hämta en annan fyrstriven. Ja. Så den står här, vi fick inte loss den. Nej, det är gött. Ja, nu ska vi dra ut Nissa. Jävlar vad ryckigt det går, eller? Tja! Vad vill han? Tados ville något. Men vi bara drar. Dra en svart då, dra en svart då. Kasta en svart. Han bara driver med framdäckerna. Jävlar, jävlar, jävlar! Ja, jag vet! Woho! Ska vi putta eller? Ja. Vadå stängd dörr eller? Man har väl backspegeln. Nu sitter vi här i, nu har vi bytt bil, nu sitter vi i en Audi med isdäck fram och sommardäck bak. Så man får ju sladda en sladd liksom. Du sladdar, släpper gasen, gasen vill att sladden ska släppa liksom. Det går ju så jävla gött! Ja, det gör det. Det är härligt. Hallå! Tja, mannen! Va? Vad gör du? Farsa tror att han åker skridskor. Han åker skidor när det är is på banan. Det är läskigt. Ja, det är fan dumt alltså. Nu har vi bytt om. Jonathan är på väg ner. Så ska vi klistra på klistermärken här. Det blir roligt. Det står, denna bil är bara inkörd. Hashtag Volvo. För han kör Volvo. Och hashtag Volvo. Jag vet inte varför jag tror jag fick det, men ja, där kommer han. Filma han. Tjenare. Tjena. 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 Så klistra på ett. På min bil? Nej, på Jonathans. Jaha. Ja, visst. Vad har ni för något då? Ja. Volvo, denna bil är bara inkörd, Jonathan vill ha det. Jag kan visa på en Volvo då. Jajamän, men Jonathan. Vad torkar du med Jonathan? Han
annan tröja jag hittade, vet du. Ska se Bastian här, sätta på ett Volvo-klistermärke. Vart vill du ha det då, Jonathan? Dutta dit på sidan där. Dutta dit! Jajamän. Bara torka, vet du. Du får välja vart. Jag kör här då. Ja, fan, kör bara. Det är gött. Bara dutta på. Sitter den här? Jajamän. Åh, jävlar eller? Bredvid raggadusch. Fan, vad fin. Här har du andra. Ja, hur fan många är det eller? Ja, men det är massor. Du ska ju ha den här, du sa ju det. Ja, den ska jag ha. 100 spänn timme. Får vi se hur det blir sen, vet du. Snett, ser jag. Ja, men det är ju ingenting. Det där kommer att gå av. Men det sitter fan inte bra, man. Vad är det för klister, eller? Ta bort alla luftbubblor då. Ja, men jag gör ju det. Fan, det ser ut som grejer. Jag gillar. Nej, försiktigt. Den måste... kommer inte sitta bra. Jo då. Ta den på min med. Där ja. Jävla snabb du var, eller? Sitter så jävla fint. Ja, lite kanter här. Så ja. Sitter den bra eller? Ja. Oh. Jajamän. Godkänt. Godkänt. Yes. Hur går det med han? Han är inte klar än. Så. Härligt. Nu ska vi gå och ta kort till presskonferens. Nej, vad fan heter det? Sebastian. Ja. Vad ska vi ta kort? Eller vad heter det? Vi ska ha pressfoto heter det. Pressfoto ska vi ha. Göra menar jag. Ta kort. Han, Sebastian ska ta. Vi är våran kavra, man kan inte sånt. Han är nybörjare. Håll käften med Bastian. Mot trailer. Gör en sån till och lite levande bild. Okej okay, då, jajamän. Åh, oh, det är gött. Upp med hundarna. Jajamän. Okej. Okay. Kommer du? Jävla syrytare, det ser så jävla nära ut alltså. Åh, oh, jävlar. Kage. Ja, oh, fan, gött. Söta. Ser du alltså, man får ju med hela er. Ja, fan, gött. Goa. Jag vet inte hur han... Upp med handen, upp. Åh, oh, det är gött. Upp med handen, Billy, med. Ja, men vad fan? Det är så jävla låt, Billy. Håll upp den. Jag klarar det inte. Jajamän, har det gått. Nästan välter. Ja, fan, jag med dig. Okej, okay, ska vi göra lite annat nu, eller? Jag fattar inte något, alltså. Det är gött. Vänta, det är bra. 1, 2, 3. Det är gött. Härligt. Hur känns det att ta bild på oss två? Hur känns det att ta bild på er? Ja. Det känns bra, ni är fan, vad heter det, fotogeniska heter det så? Ja, ingen aning. Men det är typ att man blir bra på bild. Jaha, det är ju ni. Okej, okay, okej. Okay. Ja, det är gött. Det tycker jag. Härligt. Bilder.